Hej allihopa! Som ni ser så är jag inte hemma. Jag är på en färja, på en båt, till Estland, på väg till Estland. Jag gjorde bara en så här spontan bokad resa till Estland. Det är bara en vanlig kryssning. Ja, vad ska jag säga? Jag ska åka och hämta min mamma. Jag ville ha en ursäkt att åka iväg. Jag är ledig från jobbet 3 dagar, så jag tänkte passa på och åka iväg lite grann och få lite lugn och ro. Det är inte dyrt att åka, liksom. Det är inte en utlandsresa som det brukar vara, utan Estland är typ mitt hemland, mitt andra hemland. Så vi åker fram och tillbaka hela tiden och får massa rabatter. Så det är inte så här, jag bestämde mig helt plötsligt för att åka utomlands, utan det är någonting jag vi brukar göra, och det är ingenting som kostar väldigt mycket. Jag vill bara säga det, liksom, för annars får man kommentarer som typ så här: varför åker du på utlandsresor helt plötsligt? Bara, det är inte så, utan det är bara någonting vi brukar göra. Det är väldigt billigt. Jag ville bara säga det. Så jag vet inte riktigt vad jag ska filma för video. Ursäkta att jag typ så här byter vinklar hela tiden. Men jag visste inte vad jag skulle filma för video. Och så kom jag på att jag kunde filma här i hytten, för nu är jag själv. Och då kan jag prata med er. Men jag tänkte med mig någon glasbox hit eller någonting sånt där. Så jag tänkte att jag skulle filma en liten hotell-hytt-tour runt om i mitt rum, och så visa, eller i min hytt, och bara visa vad jag brukar ha med mig till såna här 3 dagars resor som, ja, det är inte mycket man kan ha med sig. Så jag tänkte bara visa er vad jag brukar ha med mig, hur jag har placerat det här i hytten. Jag är själv i hytten, jag bokade en egen hytt, för jag gillar inte att vara med andra främmande människor. Och plus att jag åker med mamma tillbaka, så mamma kommer vara på väg imorgon från Estland. Hon har varit där i en vecka. Och det är hennes hemland, så bara så att liksom det är klart. Sen vill jag även säga 2 andra grejer. Jag har avslutat min prenumeration på Glassbox, för att det är en skit. Alltså, jag har inte fått värda boxar de senaste månaderna, eller jag tycker inte att det är värt. Och den senaste var liksom, jag bara nej, nu får jag sluta vara prenumererad på deras liksom box. Så inga fler sådana videos efter den som jag kommer göra och förklara varför jag har slutat prenumerera på dem. Jag lutar mig mot stegen här. Och den andra grejen är att jag vill göra månadsfavoriter-videorna varannan månad. Så varannan månad kommer jag göra månadsfavoriter-video, och det kommer vara som vanligt, för att då får jag plats med såna här random videos, så jag slipper ha det här jäkla schemat. För det är jättejobbigt och vet att jag behöver göra en speciell video, två speciella videos den månaden, och sen ska man komma på andra idéer. Istället så kan jag bara göra såna här random grejer och sen ha en sak varannan månad, vilket underlättar väldigt mycket för såna här spontana grejer då jag bara tar fram kameran och bara hej, följ med i min vardag liksom. Så jag hoppas det förbättrar lite saker och att det blir lite fler videos då som inte är skönhetsrelaterade. Alltså, de behöver inte vara det, och sådär, så kommer jag lite tillbaka till det jag brukade göra innan det blev så himla sminkaktigt. Men jag kommer fortfarande göra typ så här halvvideos och sånt där, men jag menar att jag vill kunna skapa minnen också. Jag vill kunna ta fram kameran och bara, nu är jag här och så här beter jag mig just nu. Så kan ni få följa med på det, och hoppas ni prenumeranter är kvar som vill se sånt. Om ni inte tycker om sånt, utan bara var kvar för Glassybox-videorna eller någonting sånt där, avsluta er prenumeration på min videokanal, är allt jag kan säga. Ja, nu gör jag min lilla tour runt i rummet och visar er vad jag brukar ha med mig. Så här ser det ut när man kommer in från hyttdörren. Så här är dörren. Och så kommer man in, så ser det ut så här. Så det första jag kan visa er till sidan här är flera galgar. Och här längst bak har jag hängt min jacka som jag kommer ha. Man har bara med sig en jacka på 3 dagar. Sen har jag min tröja som jag kommer ha under andra dagen, alltså när jag är i Estland. Och sen har jag mina 2 jeans här, för de här jobbade jag i idag. Och de här kommer jag ha på mig imorgon på dagen. Här ovanför har jag kläder. Alltså, är jag dum i huvudet eller? Tröjor, typ. Alltså ett linne och en tröja.
Trosor, BH:ar och strumpor. Här är en lite så här hello. Typ så här smink area, så man kan sitta här och sminka sig. Så här har jag min sminkgrej. Här i har jag mitt dagliga smink. Det är alltså ganska mycket för ganska lite. Jag länkar min sminkvideo längst ner i infoboxen så får ni se vad jag brukar använda. Sen har jag hårspray, torrschampo, volympuder, parfym, body lotion, hårolja och 2 nagellack. Och här har jag bara hyttnyckeln, mitt pass och min mobil. Här har vi min lilla mat, liksom där själva maten är. Vad säger man, matlåda eller någonting. Jag tar med mig mat, jag köper aldrig mat här för att det kostar jättemycket. Så öppnar man här så har jag lite grönsaker, en tomat, lite gurka och bröd till imorgon på morgonen. Och här under har jag kyckling som jag äter med grönsakerna. Så blir det som en vanlig middag. Och sen på sidan här har jag bara min väska som jag kommer ha under dagen imorgon. Och här har jag bara vanliga saker som jag har i min väska. Jag kan göra en vad jag har i min väska video om ni vill ha en uppdaterad sådan. Här har jag lite godis som jag nyss köpt i taxfree också. Det är presenter till släktingar, så tror inte jag typ så här. Oh, vi köper massa godis i taxfree och äter det. Jag önskar jag kunde, men det är presenter. Och under där som ni kan se så har jag min väska där jag har liksom det jag har tagit upp har jag lagt i där. Och där ligger en plattång och en påse. Så man går från det här till det här, vilket är typ, ja just det här är en tv, men det är inte jag som har tagit med den. Här är toaletten. Så om man öppnar toaletten så ser det ut så här inuti. Ganska rymlig, ganska mysigt tycker jag. Här har vi, ska jag upp och visa, jag har klack så det är därför det låter lite extra. Här har jag shampoo, balsam, rakhyvel och duschgel. Sen här så har vi muggar som man får. Har jag min toner, ögon makeup remover och cleanser. Cotton pads, bomullstopsar typ. Och en produkt som jag har fått från Glaserbox som jag kommer visa er sen. Sen här under har jag linser, that's right. Jag har skaffat linser. Sen har jag min ögonkräm, min ansiktskräm, tandborste, tandkräm som jag också fått i en Glaserbox. Och så är det en liten kran där, så har jag min deo där, hårborste och hårnålar. Och det är allt folks, det är allt jag har att visa er, som jag brukar ta med mig i alla fall. Vill ni se en liten outfit, en liten snabb outfit? Kan vi filma här? Så jag har på mig min klänning från H&M. Håret uppsatt i en jätteslarvig knut för att jag är jättetrött. Jag har jobbat hela dagen. Så här ser klänningen ut. Så här ser den ut från sidan. Och jag kan inte visa er hur det ser ut bakifrån, men det är inget speciellt där. Sen har jag jättesnygga pyjamas leggings. Jag skulle snabbt ut till taxfree. Jag har legat i pyjamas och kollat på film hela dagen. Eller hela dagen, typ de 2 timmar jag har varit här. Så jag skulle snabbt ut. Men alltså det ser inte så dåligt ut. Och sen har jag mina, wow, går in i dörren här. Kylklackar från Vagabond. Som ser ut så här, som är väldigt nya och jag gillar dem. Så nu håller min kamera på och dör. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Jag hoppas att ni gillar mina ändringar. Återigen, om ni inte gör det, sluta prenumerera på min kanal. Jag kommer inte ändra mig för någon annan, om ni förstår vad jag menar. Jag orkar inte. Så det är så det kommer se ut i framtiden. Jag vill hoppas på att få tillbaka mina liksom gamla rutiner. Om jag hade nu rutiner med det här. Bara för att det är roligare för mig att filma och sånt där. Så ja. Jag kanske filmar lite i Estland, lite runt och sånt där i Tallinn. Och gör ihop en vlogg utav det. Hoppas ni gillar det. Ha det nu! Hallå allihopa! Nu är klockan... Jag kanske kan vända den här. Så. Nu är klockan typ... Ska vi se. 9 svensk tid, vilket är 10 här i Estland. Så idag ska jag gå runt i Estland, eller idag ska jag, först ska jag träffa mamma och sen ska jag på massage och sen ska vi åka runt i Estland och typ
hitta på någonting roligt. Sen ska vi vara tillbaka till 5. Så jag tänkte, ni får hänga med. Ni får följa med under tiden och liksom kolla på lite olika saker. Vi får se när jag vågar ta fram kameran. Men ja, jag kan visa en liten outfit of the day här. Det här är en tröja från, eller en t-shirt från Nelly. Och sen har jag mina rosa jeans som ser ut så. Och så har jag mina Vagabond kylklackar. Jag har bara de skorna med mig, så ingenting nytt där. Och sen är min sminkning, om ni kan se den, ganska liksom fylliga fransar och så röda läppar med en läpppenna och läppglans. Ja, vi ses i nästa klipp. Давай тебя так хорошо, ты сейчас выглядишь. Очень удачно сменю сделала.